nu faktiskt Páskakrókurin. Och därför vill jag göra sitrónus. Av matvarorna ska vi bruka 200 gram socker, 400 gram av roma, som cirka 2 packar. Och 4 citroner och en citron som man kan riva allt det. Och en citronpressare, eller saftpressare. Och vaniljsocker. Ett rödhjärta, en skärbrätta, en kniv, ett glas och ett fjät som kan vara utfristad. Vi kör ballons. Nu ska vi skära fruktköttet ur så bara skär Ena superskaj vid citronskalle. Man ansätter fingrarna. Hick. Mamma nära. Nu är citronen purakvult. Nu ska vi ha den vägt och vi ska ha 3 gram av citronsaft. Tjejtjus. Det är fint. Nu tar vi och köra roman och gärna gryta. Och socker. Och där lämnar citronskalle. Jag ska bara smakkoka. En 34 minuter. Nu kokar den. Nu må däppa hit. Sen ska vi köra 2 teskar av vaniljsocker. Nu tar vi brutna vatten. Sen ska vi stöta citronsaften. Så rör vi ut kalmar och blodkött. Smakar inte vad som luktar. Och så ska jag testa utfristaren. Så ska vi bara börja till klart. Check! Men vi får börja nu. Så jag vill blåsa ägg. Nej, inte så nice. Först tar man ägg. Kör hål i kökten. Så bläser man i. Så ägget kommer ur. Vi brukar en stegeknall. Man kan också bruka en stock eller vad som helst. Eller en stock eller något. Ja, jag bench för det bröstna. Nej, det bröstna igen. Jag blev först. Jag blev först. Nu har vi alla blommor i en och kvita i en. Blommor i en och kvita i en. Och då blir det slett inte hvis nu går jag brottna. Så och brottna i 2. Nu brott är öjliga värliga vinnarskaj. Här som stäppler. Öjliga värliga. Detta är gott. Mamma, ta lite bättre sen. Nu har vi just och ägg. Och så får jag små hästar på surtäck. Hold out.
Jag lojma. Det finns det. Nu har vi klippt det. Nu får jag glömma ta av. Och glaser. Och där vidare. Så sätter jag mig ett. Det kan jag. Han fittir han gör runt. Nu får vi att bruka blommorna och skiten. Vi gör mini-speilegg. Nu ställer min syster att veta om citron och citronliv. Är så spänt att smaka? Ja. Och glassbit. Nu har vi det på en först. De bästa juicen är när jag smakar. Ja. Vill du få smak? Ja tack, jag vill gärna. Och då var det bara 4 ting i. Mega coolt att man kan äta ur citronskallen. Tack leverpastej. Hvorfor så ut av bygva? Kjem du ikke gjøre høstnorungar? Nej. Tischklorsten. Hei. Kanske ska vara vuxen. Mamma.